Jaha, då var det dags för avsnittet om batterimaskiner. Det är det jag tycker är mest intressant just nu på marknaden. Delvis för att det är väldigt enkelt, inga avgaser och en bra arbetsmiljö. Maskinerna är i regel också lite lättare. Det finns naturligtvis nackdelar med att ha batteri istället för bensin, men än så länge så kan jag tycka att fördelarna uppväger långt nackdelarna. Vi kan börja med att titta på batterierna. Här sitter batteri. Det här är en blås, lövblås. De här orangea batterierna på Husqvarnas modell, de är så kallade konsumentbatterier. Här uppe finns en knapp man trycker på. Då visar det hur laddningen är. Det här batteriet är fulladdat nu. Sen minskar de bort efter man använder maskinen. Man räcker inte speciellt länge. Man får ofta med dem när man köper maskinen. Så jag tycker det är bra att ha som reserv. Och man sätter i det genom att trycka tills det klickar till. I den här elkedjesågen då, som det heter, så sitter det ett proffsbatteri idag. Proffsbatteriet har en annan färg och klarar mycket längre användning och är kraftigare. Den har 4 stycken dioder. Det är fulladdat just nu. Nackdelarna med batterier, det är att de kan vara känsliga för kyla. Ger inte full effekt, eller att de kan helt enkelt inte gå igång alls. Så jag brukar förvara dem inne i kupén på bilen när jag åker till jobbet på vintern. Lägger man undan den en längre tid så ska batterierna alltid vara fulladdade. Då håller de bäst. Till det här, ibland, eller ofta ska jag säga, får man med då den här enkla batteriladdaren som har varit alldeles utmärkt för oss. Man kopplar helt enkelt bara i den så. Och så in i vägguttaget. När dioderna har slocknat är batteriet fulladdat. Det tar, att ladda ett sånt här batteri tar ungefär 3 timmar. Det gör jag på kvällen då när jag kommer hem. Det finns snabbladdare också med en liten fläkt som kyler. Den kostar avsevärt mycket mer. Jag tycker inte att jag har haft något behov av det. Utan vi har 6 stycken olika batterier. 2 proffsbatterier och 4 stycken konsumentbatterier. Och i den här skalan av maskiner så tänkte jag visa då trimmern först. Trimmern här är väldigt fiffig då, eftersom den går att dra ut teleskop. Så man kan få en väl avvägd maskin. Man kan även flytta handtaget. Och den är lätt att stuva in i bilen. Den har 2 lägen. Det är fullt kräm, alltså full maximalt varvtal där. Och sen finns det ett ekonomiläge här. Det här är ekonomiläget. Där är det maximalt kraftuttag. Vi kör normalt faktiskt på ekonomilägena. Det behövs inte köras med maximalt. Det går bra ändå. Och sen i år så investerade jag i en stånghäcksax. Vi använder allra mest stånghäcksaxar när vi jobbar. Vi använder inte så ofta de handhållna. Jag tycker inte de är bra för ryggen. Stånghäcksaxen är mycket bättre balanserad. Dessutom kan man använda en sele som man kopplar i den här ugglan här. Likadant på den här maskinen finns det ekonomi och full kraftsläge. Klicka till. Så. Tryck på power. Sen är det då säkerhetsgrepp. En säkerhetsspärr på ovansidan och sen gasreglaget här. Och ekonomiläget. Hastigheten på den här är nästan lika bra som på en bensinare.
Men det funkar utmärkt att ersätta en bensinare. Går det även att ställa då för klippning av höga häckar. Jättebra inköp faktiskt. Här har